Hej och välkommen till Verktygslådan och ett avsnitt om Tengel. Och till min hjälp har jag Stefan. Välkommen till Verktygslådan. Tack så mycket. Jättekul att vara här. Du älskar Tengel, hör? Ja, det stämmer kanske lite. Vad är det bästa med en tång? Det bästa med en tång är, med en bra tång, är att det förstärker vår handkraft och i vissa fall också vår fingertoppskänsla. Och hjälpa oss att göra jobb som vi helt enkelt kan inte göra med våra händer. Det är ju vårt viktigaste verktyg, det är våra händer. Och tängar är därför så viktiga att ja, de hjälper oss att göra jobb som händerna klarar inte av längre. Okej. Okay. Ja, men perfekt. Vad ska du visa idag? Jag har med mig idag våra tångnycklar. Så, jag tror vi kan börja med dem då, va? Ja. Okej, okay, bra. Men du Stefan, innan vi börjar, ja. Du ska prata här för att prata Tengel. Yes. Men här är två skiftnycklar. Ja, det finns en anledning till detta. Det här är väl skiftnyckellandet, eller hur? Det är det. Jag som gammal tysk, jag måste erkänna att jag har aldrig haft en sån. Jag fick jobba med blocknycklar, fast det var ju en jättebra uppfinning. Att ha ett verktyg som klarar massa olika storlekar. Men om jag får ta den här, det är... Tycker jag, när man jämför med det idag, är det lite jobbigt att rulla fram och tillbaka och sen är den för liten ändå. Vi tar istället en Knipex tångnyckel som har ungefär samma storlek, trycker på knappen och sen är den justerad på rätt sätt och sen kan man skruva så enkelt här. Men gud vad snyggt. Den är ju som, det blir som steg, alltså du... Den blir som spärrhandtagseffekt kallar vi det för. Ja. Och det bästa är till slut att jag trycker jämnt på hela längden. Jag har ingen glapp. Ja, det är enda nyckel eller nyckeltång som finns i världen som har ingen glapp. Och till och med är den som en polygrip självlåsande. Så än så länge jag håller på att trycka på överhandtaget så släpper den inte. Men han nyper åt hårdare nästan. Ja. Alltså det är också lite logiskt i princip när jag vill lossna upp en sak. Till exempel den här tråsiga bulten som är i princip förstörd. Då kan jag sätta den så här på den och dra ordentligt. Och ju hårdare jag trycker desto mer nypar tången automatiskt. Men du, den är ju riktigt smart. Den har ni ju... Vill du testa? Ja, jättegärna. Men du, jag vill testa den här på den här. Ja, varför inte? Ja. Vad är det för resten? Ja, det är ett ventilpaket. Okej. Okay. Ja, hydraulik va? Ja, precis. Mm-hmm. Är det den här jag ska ha till? Ja. Vad ska dra resten där? Men det ser lite tuffare ut. Kanske du tar den istället. Det är lite längre, har lite mer moment. Ja, just det. Jag får mer kraft när jag kör en längre tång. Ja. Just det. Så här. Det var lite trångt där, men jag kom åt väldigt bra. Ja. Det var jag som inte får lite grepp så. Ja. Snyggt. Du har ju såna här plastbackar. Ja. Vad vitsar med det? Ja, det kan jag visa dig. De satt ju på innan du tog upp den. Det är såna små röda plastbackar som finns till som tillbehör till tre storlekar. 180, 250... Och 300 mm, det är de som har fått ett lite annorlunda design med en sån kant här så att man kan skjuta på dem. Jag har inte sagt det i början, man kan använda dem i princip direkt också på förkromade förskruvningar. Det går bra, för du trycker ju parallellt utan att du har glapp och har inga tänder och ingenting. Så det går jättefint att använda det på krom. Men det har kommit någonting nytt. Svart lackade armaturer. Mm. Jättefint. Fick jag titta på nu på Nordbygg förra vecka. Då vet de i princip inte tillverkarna själva hur man ska hantera det. De skickar med en plastfolie. Och när man ska göra det och hantera det på ett proffsigt sätt. Då finns sådana plastbackar som garanterar att man inte lämnar någon repa eller intryck eller någonting. Mm. Så det är liksom ett skydd helt enkelt. Ja. Det är superskyddet. Ja, okej. Okay.
Men du Stefan, jag måste ta upp den här igen. Alltså den här är ju så nett och speedy. Har du fler verktyg som så här? Den gillar du va? Nej, alltså jag älskar den här. Jag har en liten överraskning. Ja. Det finns faktiskt en sån fin liten bältväska. Extra små. Men de bägge två. Ja, en polygrip. Ja. Det är Cobra XS. Eller 100 mm. Ja, den var extra små den här också. Samma system som på den, utan tryckknapp. Men med stor käft. Ja, väl, det är smal. Man ser att den är smal också om ja. Man ska komma in där det är trångt. Liksom den. Det ska vara så. Mm. Men du, vilket också ett härligt verktyg. Alltså, det här blir ju... Det var kul att du kunde komma hit och visa de här grejerna. Ja. Men du Stefan, när ska jag använda den här? Ja, överallt i princip. Var du känner, nu blir det för tufft för mina fingrar. Jag kommer inte in, jag kommer inte åt. Fingrarna är för tjocka. Kanske då behöver jag någonting som är väldigt slim. Eller jag har inte kraft i mina fingerspets att göra någonting. Det kan vara att hålla i saker, att dra eller trycka eller någonting sånt. Tänk på den här. Mm. En kombitång. Mm. Inte så kul att hålla i en sån plåt med den. För du trycker i princip bara på två små kanter eller punkter. Mm. Med en sån. Då trycker jag rätt inställt. Riktigt bra parallell. Ja. Väldigt bra grepp. Mycket bättre med den här liten tång. Ja. Än med en så stor kombinationstång. Men du var smart. Ja, det ser jag i din hand att det ser mycket bekvämare ut. Ja, även det. Ja, Stefan, får tacka för att du kom hit och lärt oss så mycket, mycket mer om tängen. Jättegärna. Tack så mycket. Du är välkommen åter fler gånger. Jättegärna. Har ni frågor runt tänger eller verktyg i allmänhet, kommentera nere. Gilla, likea, följ oss. Vi följer verktygslådan på YouTube. Yes, gör vi också. Knipex ska också göra det. Perfekt. Med det vill vi egentligen bara säga tack ska ni ha. Ha det bra. Hej. Hej.